1,45. Hur många nollställen har funktionen y är lika med x upphöjt till 2 minus x plus 3 i intervallet negativ 5 och 5? Och då har man exit här. Vi skulle ta bort den, så select. Då kan den göra delete, delete direkt. Sen F1. Då är den borta. Så har vi x upphöjt till 3. Vi har ingen, så använder jag upphöjt till 3 nu. Minus x plus 3. Då har jag den här. Och jag skulle ha, alltså draw. Så ser ni den. Skulle ha intervallet negativ 5 och 5. Var hittar man det? I V-Windows, alltså F3. Så ser ni att det, jag kommer till den nu. X måste vara negativ 5. Så skriver jag det. Negativ 5. Och Y vet jag inte. Och sen max och exit. Och 5 ska det vara. Exit. Okej, okay, scale 1 och 1. Okej. Okay. Då är jag exit nu igen. Exit. Draw. Så kommer jag till den nu. Alltså hoppas jag att den är. Oh. Och sen när man skulle titta på hur många nollställen det är. Så gesol, root. Så har jag bara den. Inget mer. Negativ 1,67. B. Stämmer det att funktionen y är lika med 9 minus x upphöjt till 2 har nollställena x1 är lika med negativ 3 och x2 är lika med 3 motivera. Ska vi titta. Exit. 9. Det går också att skriva direkt. Ni behöver inte delita. Så 9 minus. Radera menade jag. X upphöjt till 2. Och sen draw. Och sen jag skulle det att ha negativ 3 och positiv 3. Så gissel. Root. Så är det. Negativ 3. Och den andra roten är 3. Det är det sant. Motivera. Och ni kan säga. Genom att rita den i en grafräknare. Och sedan i grafen. Det här är med digitala verktyg ändå. Senare, det finns ett annat sätt att motivera naturligtvis. Men just nu är det okej att berätta att ni har gjort den i digitala verktyg med ni räknare.